Idag ska vi kolla på det cleanaste bygget vi har satt ihop någonsin. Ni vet vad det är dags för. Det är en ny Inet Concept-dator. Den här gången har vi teamat upp med Corsair och Gigabyte för att sätta ihop ett stilrent, vitt bygge med grymt bra prestanda. Det här är Inet Concept IQ Edition. Inet Concept betyder ju att vi bygger ihop en dator med ett speciellt tema. Och den här gången så har vi satt ihop en dator med bara Corsair och Gigabyte-komponenter. IQ är Corsairs program för att koppla ihop alla Corsairs komponenter och kringutrustning. Här kan du ställa in fläkthastighet, du kan övervaka temperaturer och du kan synka RGB-belysning. Och just belysning är ju någonting som det finns gott om i den här datorn. Allt från RAM-minne till kylare och grafikkort har RGB-belysning. Det som är speciellt med Corsairs IQ är ju att du kan få all belysning att synka, både komponenterna i datorn och alla tillbehör från Corsair. Så du kan till exempel få tangentbordet och headsetstället att synka upp med belysningen i datorn. IQ är även kompatibelt med Philips Hue, så du kan få din smarta hembelysning och synka tillsammans med din dator. Så den stora grejen med det här datorbygget är ju att det bara är Corsair och Gigabyte-komponenter. Men det är ju också ett helvitt bygge och det gör ju att det verkligen sticker ut. Alla komponenter som vi har kunnat välja som är vita har vi valt. Till och med nätaggregatet som inte ens syns här nere i botten är vitt. Till och med moderkortet och grafikkortet i den här datorn är vita. Det är Gigabytes Vision D-modeller och de har ett stilrent och vitt tema. Det finns två modeller av Inet Concept IQ Edition. Det finns en med en Ryzen 5-processor och ett RTX 3060-grafikkort. Och det finns en med en i7-processor och ett RTX 3070-grafikkort. Det kan vara så att vi kan få till fler modeller med ännu bättre prestanda i framtiden. Så klicka gärna in det på den här länken här uppe för att se vilka modeller vi är inne i just nu. Så vad väntar du på? Är du på jakt efter en stilren dator med 3 års garanti, fin kabeldragning, bra prestanda och riktigt mycket RGB-belysning? Då är det här verkligen datorn för dig. In och kika på dem på länkarna här nere i beskrivningen. Nu ska jag inte stå och störa här längre. Här kommer lite glory shots på datorn.